dags för oljekoma med massstart nu då. Riktigt taggat läge. Mycket slags regn men mycket småöjder och lätt att tappa bort sig. Lite sällskap med skogsmaskinen också. Skogen var dubbelbokad bra. Hur går uppvärmningen då? Den går fint. Det ska gå bättre för Jesper, han har stått ifrån. Han är het här. Han är het. Kisspaus. Trean liksom. Mm. Så då kom jag ju efter och fick aldrig någon rygg liksom. Ja. Mm. De som hade den först liksom så. Alla de hade dit sen. De bommade den. Fick jag jaga. Ja, i alla fall. Och sen så var jag först här igen. Först. Och sen bara.
Ja, så var... missade du 20? Ja, för jag gick ju, jag tänkte jag runda mossen. Och sen överkompenserade jag och så gick upp här. Istället för att sticka upp här så stack jag upp för det. Nej, det var ju sjukt. Jag såg ju inte ettan heller. Jag såg ju inte att det satt här själv där. Jag bara såg ju bara snitsen. Du var rätt över den liksom. Ja. Det var ju jävligt tryggt. Och sen bara kom vi dit. Jag fattar inte ett skit. Vad fan, det här borde ju vara kontrollen. Ja.